Hej och välkommen till en ny video. I dagens video så gör jag utmaningarna i Ludvika pysslet cyberpyssel som kommer som kit. Jag tänkte bara säga att jag lovade ju en giveaway här framöver, men jag har inte hunnit tagit tag i det än, utan det kommer under mars-april, så att ni vet det bara. Hej hörni, nu är det dags att öppna nästa utmaning från Ludvika, eller Hak. Vi ska se. Och jag öppnar ju alltid tillsammans med er, så att jag vet ju själv inte vad som är här i. Och jag har tänkt som sagt fortsätta det här åt också så länge de håller på. Så länge jag kan. Så jag har nu köpt i alla fall för 3 månader framåt. Så det här är ju januari, så har vi 3 månader framåt som sagt. Ska vi se vad de har hittat på den här gången då. Oj, oj, oj. Här var lite blandat och kul. Som sagt, som ni vet vid det här laget, ni som har följt mig vet ju att jag älskar utmaningar. Och jag tycker det är jätteroligt att få liksom som överraskningskit om man inte vet vad det är. Och sen så ska man jobba med det. Jag tycker det är jätteroligt. Och här har vi kittet. Och som vanligt så tänkte jag att jag går igenom grejerna först med er. Och sen så går vi igenom på baksidan vad som står. Alltså vad själva utmaningarna är. Här kan vi nu öppna förresten. Och jag ser små ugglisar här. Jag älskar ju små ugglor. Vi ska se. Vad har de hittat på? Jag tycker det är jättefint faktiskt att det kommer så här. Liksom i en liten plastficka. Och sen så är det lite gott och blandat i. De här färgerna tyckte jag var jättefina. Här har vi lite olika band. Vi har ett litet brett lila. Och sen så har vi lite tunnare. Faktiskt med text som jag också älskar. Jag älskar ju washi tape med text på. Så det var ju roligt att få liksom det på ett tygband. Och sen så är det 3 olika sugrör. De ser jättesmarriga ut. Det ser nästan ut som godis. Och sen så har vi lite fina blommor. I samma, liksom, det går ju i samma färgskala. Och sen så har vi lite såna här seedbeads. Är det väl va? Såna här seedbeadspärlor. I ljuslila. Okej. Och sen så har vi det här då. Men kolla vilken söt. Vi har en liten suris och en liten gladis ser det ut som. Och det här är då ett stämpelsätt från, vi har fått från, jag vet inte hur man uttalar det här, jag ber om ursäkt, men Anemone Design by Ditte. Och då har jag fått från, alltså i tidigare kit från Ludvika. Men jag har själv inga sådana här sedan tidigare. Så det är ett nytt stämpelsättsmärke för mig. Så här har vi då en gladis och en sure ser ut som. Vi har en tass där, tassavtryck, och sen har vi en liten en död fisk. Och sedan så har vi garnnystan. Så här ser de ut. De har väldigt bra storlek måste jag säga. Supergullig. Och sen är det små hjärtan här också. Okej, vi lägger det där. Och sen så har vi då lilla ugglisen här. Det är papper. Åh, de här är ensidiga. Men kolla vad fina de här ugglorna var. Det är ugglor och sedan så är det hjärtan och pippisar. Titta. Okej, okay, det är 2 stycken. Nej, det är 3. Jag kände att det var 3. Titta här. Vi har små vita hjärtan också. Åh, oh, den var jättefin färgkombination. Superrolig. Och sen då har vi då från Design 5. Och det är också ett märke som jag har fått tidigare från Ludvika. Pysselutmaning då. Och de här stencilerna är jättefina måste jag säga. Här har vi då små hjärtan. Så undrar om det här kanske ska vara något Alla hjärtans dagkort eller någonting sånt där då. Här har vi hjärtarna. De här har jag sedan tidigare. Och de här tror jag att jag köpt i ett set faktiskt. Den här kan jag också ha köpt. Som kom liksom i ett set som man kunde köpa från dem. Ja, vi ska se. Vi ska försöka inte babbla så mycket. Här har vi ett undrar om det här är 8x8 stort. Jag tror nästan det. Men vi har i alla fall någonting att jobba på här. En liten bas. Och sen så har vi ett slimline format på kuvert. Och sen så har vi då själva pappret med utmaningen då. Ja. Vi antar att det är fler än en utmaning. Eller så är det en. Det får vi se. Vad tycker du om de här videorna? Jag tycker att de är jätteroliga att göra faktiskt. Men när vi har gått igenom kittet så brukar jag ju alltid läsa vad som står då. Och det här är nu årets första tävlingskit för januari 2023. De har satsat på en jättefin mask med hjärtan och de söta kattstämplarna. Och temat är såklart Alla hjärtans dag, precis som jag tänkte.
Tävlingsbidragen ska vara fotade och upplagda senast sista januari klockan 12. Och sedan är det gott om tid att hinna skicka de här fina alertansdagkorten till nära och kära innan den 14 februari. Kittet innehåller en mask med hjärtan, en stämpel med katter, en slimline kortstock och ett slimline kuvert och tre papper från serien Love is in the Air från Reprint. De var jättefina, de här från Reprint. Alla har fått lite olika 3 av 6 ark ur den serien. Och jag är jätteglad att jag fick glömma där. Det finns en liten påse med dekorationer. 3 små blommor, 3 bitar sugrör, 2x30 cm band samt en påse med skimrande pärlor. Ja, då ska vi se. Och man får lägga till papper, färg och dekorationer. Ni får använda dies och stämplar ni har hemma. Kom ihåg att det ska synas att ni följt instruktionerna på alla uppgifter. Det tycker jag är jättebra, att man kan använda det man har hemma också. Ifall att det är någonting som saknas eller man känner att man vill tillsätta någon färg eller någonting. Och så finns inte det kittet. Så det tycker jag är superbra. Då har vi kommit till utmaning 1. Färgutmaning. Då ska det vara ett kort i storlek 6x6 i färgen lila. Allt måste inte vara lila på kortet, men den övergripande färgen ska vara lila. Den här gången ska ni använda dekorationerna i påsen. Här har vi den. Och matcha dem med minst 2 kardstock och 2 mönstrade papper. Okej. Minst. Vi ska se, nu tappar jag bort mig här. Med minst 2 kardstock och 2 mönstrade papper. Okej. Använd den fina hjärtstensilen till att skapa mönster med antingen färg eller modeling paste eller vax. Ni får lägga till fler dekorationer, men det som är i påsen ska finnas mer synligt. Och lägg gärna till en fin text eller ett ord till någon du bryr dig om. Så det här är liksom dekorationer då. Och sedan så har vi de här som man ska jobba med. Ja, utmaning 2. Då ska man göra ett kort i valfri storlek och då ska man använda kattstämplarna till framsidan. Stämpla och måla motivet med vattenfärger eller gärna tri-blendpennor eller liknande. Och gör ett fint kort till någon du bryr dig om. Ha med en fin valfri text. Utstansad eller stämplad. Samt dekorera med hjärtan i olika storlekar. Utstansade, färgköpta, gjutna av trä eller annat material eller stämplade hjärtan. Det ska vara alltså hjärtan i olika storlekar och olika nyanser. Kom ihåg att det är mycket kärlek här just nu. Precis, det är mycket, mycket kärlek. Jag gör ju sällan alla hjärtans dagkort. Så det här blir verkligen en utmaning för mig. Utmaning 3 i alla fall. Då är det dags att göra slimline-kortet. Och då ska man använda kuvertet och de här slimline-papperna. Nu förstår jag bättre. Jag tänkte att det kändes inte som att det riktigt gick ihop. Men då ska vi se, använd de fina papperna och ni har 3 var ur serien, alla har lite olika, det är ju lite roligt ändå, och dekorera helt fritt med saker som passar till alla hjärtans dag. Inuti ska du använda stencilen till ett fint mönster och det ska finnas en fin text eller ett stämplat motiv som gör den som får kortet glad. Okej. Ja, men det var alltså 3 kortutmaningar kan man säga, en färgutmaning, ett kort i valfri storlek och ett slimline-kort. Spännande hörni. Jag återkommer om en sekund. Men själv ska jag fundera tills jag ska göra de här utmaningarna. Nu när jag öppnar kittet så ska jag fundera lite grann. Men vi ses om en sekund. Då har jag kommit till första utmaningen. Och då är det ju en färgutmaning. Och man ska göra ett kort i storlek 6x6 i färgen lila. Och allting behöver inte vara lila på kortet. Men övergripande färgen ska vara lila. Och sen ska man använda de här dekorationerna. Det vet vi ju nu. Och så ska man matcha då med minst 2 kardstock och 2 mönstrade papper. Och sen så ska man använda stencilen för att skapa mönster med modeling paste eller färg eller så. Och så får man använda mer av det man har hemma om man vill. Men det här ska synas synligt. Och sen ska man lägga till en fin text eller ett ord. Precis. Och då har jag valt ut de här fina papperna. Det här är papper från Ciao Bella. Som jag nyligen har införskaffat. Jag tänkte den här är ju helt magisk. Sen så har jag gjort en egen kortbas i lila. Jag tänkte att det får liksom vara min grundfärg. Och sen har jag också använt ett annat papper från Ciao Bella. Tror jag att det var. Som jag tänkte skulle vara så här. Och sen ska jag också inka in kanterna. Sen har jag också använt en dies från Gummiapan. Se om vi kan ta fram den här. En sån här.
Och den här har ju då som en liten bord med prickar. Så att det blir hål liksom så här runt om. Och den tänkte jag att den skulle vara här. Så att det blir liksom en inramning på inramning. Och sen nu då funderar jag på det här pappret. Vad jag ska använda. Först tänkte jag att jag vill använda fågeln. Och då tänkte jag att jag kanske har den här. För då kommer jag göra en storlek mindre på den här ramen då. Så att jag kan ha den i mitten. Så man ser det vita. Eller så funderar jag på att ha den här uppe. Att skära ut den så. Man kan också om man vill. Texten blir åt fel håll, men jag tycker inte att det gör så mycket. Jag tycker det är fint när texten går åt fel håll. Det blir lite mer speciellt så. Men det jag måste tänka på här då, vi kan lägga undan där så länge, det är att alla de här dekorationerna ska finnas med. Och vad heter det? Den här funderar jag på att använda paste. Vit paste bara. Sådär. Så, här har vi då lite band och lite så. Jag funderar på om jag ska använda crackle, för det kan vara lite roligt faktiskt. Lite crackled i hjärtan. Men det här är det vi ska använda oss av. Och det här blir ganska enkelt, för det här kan man liksom ha som sista dekoration. Men bandet. Jag tänker mig att man skulle kunna göra en egen rosett med det här bandet. Och sätta liksom längst nere. Tillsammans med det här. Alltså det är superläckert tycker jag. När det är liksom text så här. Om man skulle kanske limma fast det i mitten på den här. Och så gör man liksom sin egen rosett. Då får man tänka att det blir liksom så. Ja, nu syns det inte alls. Men så det blir liksom en rosett. Ja, kanske. För då får jag in banden. Och sen har vi de här. Men de här kan man ju liksom sätta bara som en liten decoration. I mitten så. Och sen så ska vi använda blommorna också. Så de kan man ju placera som man vill. Men jag tänker att. Så är frågan om jag vill använda den eller den. Mitt hjärta säger den här. För den här kanske kan bli lite. Lite mycket. Men samtidigt så är det ju lila här. Och övergripande färg skulle ju vara lila. Och det här är ju inte riktigt lila. Utan det här har jag lila. Ja, men jag tror att jag tar den här faktiskt. Jag tror det. I think so. För att om jag använder den här nere. Den är supersöt. Men det är ju inte, det är inte riktigt lila. Det skulle vara annat om den här var lila. Men den är ju blå. Jag tycker pippifågeln är så söt. Sen på baksidan i och för sig. Så har jag också det här. Om man vill ha. Det kanske blir finare förresten. För det är ju jag tycker det är övergripande lila. Det är inte det. Det kanske blir för lite lila. Gör man så här då får man ju med. Lila, lila, lila. Då får jag med tre pippifåglar också. Här blir det ju också mycket lila. Den kanske är fin. För då skulle jag kunna få in hjärtarna här också. Ja, så jag kommer att skära ut den här och så återkommer jag. Och så ska vi se hur det blev. Oj, jag tog ändå den här tejpen som inte skulle sitta åt så mycket. Men jag gjorde det ändå, men det gjorde inte så mycket. Jag ska ju ha paste här ändå så det spelar inte så jättestor roll. Den biten har vi där då. Jättefina. Och nu har den här delen kvar. Om jag skulle vilja ha den till någonting sen. Nu hoppas jag att jag blir nöjd med den här. Men det tror jag.
Någonting sånt tänkte jag mig då. Oj, när allting flyttar sig här. Det ser ju jättekonstigt ut. Någonting sånt. Och så har vi den då i mitten. Ja. Det blir väldigt bra faktiskt tycker jag. Och sen då ska jag gå på med paste. Frågan är om jag ska gå på med paste. Nej, inte på den här tror jag. Ja, kanske lite. Det är för fluga. Blomfluga. Hur söt den är. Men. Det. Det ska vi inte ha med på min video. Så. Nu. Cut. Så. I alla fall. Och sen som sagt så ska man ha lite modeling paste. Och frågan är. Eller ska ha modeling paste. Man får ju ha färg också. Men jag tänker att det är snyggt kanske med. Med modeling paste i vitt här. I och för sig så skulle man ju kunna använda någon annan. Så man bara har lite doft där. Och där liksom. Det är därför jag inte vet hur jag ska ha på den här. Jag tror inte det. Får jag väl känna efter. Jag ska se vad jag har för paste. Den ser lite blå ut men den är lila i förpackningen. Jag tänkte om man skulle kunna ha den. Först då tänkte jag att det kändes som att det var alldeles fel färg. Men sen när jag började tänka efter så det är ju väldigt fint ändå. Så att jag tror att det ska ju vara övergripande lila. Så då får man försöka tänka så helt enkelt. Så nu ska vi inte vara fegisar. Utan nu lägger vi dit den. Eller fegisar, jag ska inte vara en fegis. Och sen ska vi se. Då vill jag ha lite hjärtan här. Sen behöver det liksom inte vara hur mycket hjärtan som helst heller. Utan jag tänker att man kan. Oj då. Jag tänker att man kan ta de mindre hjärtarna. Behöver liksom inte vara så pjoskigt, eller på säga. Så. Bara så vi får lite. Och så tar vi dem där uppe. Det där kan jag täcka sen, så det gör ingenting. Jag vill gärna ha 1, 2, 3. Frågan är om jag ska ha något här nere bara. Jag tror det. Vi tar lite grann här nere på. Runt fågeln. Oh! Sådär. Det blir bra. Så här blev det nu. Det är dagen efter för att jag pallade helt enkelt inte fortsätta igår. Så det är dagen efter. Jag har också råkat fått lite grann där. Men det gör absolut ingenting för den kan man täcka här. Så det var väldigt tur. Men så här har jag tänkt mig ungefär. Och sen så ser man här. Den här lila. Vad heter det? Jewel Effect Base som jag använder. Jag vet inte om det. Där syns det bättre. Den är lila. Den kanske ser blå ut i kameran men den är lila. Så det passade väldigt bra faktiskt med det här. Och sen så var det ju tänkt att man skulle använda sig av det som var i påsen. Och det som var i påsen, det var det här. Nu har jag lagt undan det. Och nu har jag kommit på en liten idé som vi ska se om det går. Som jag tänkte mig. Först hade jag tänkt att jag skulle ha liksom ett arrangemang här. Men jag tänker att det förstör så mycket av den här fina bilden. Jag vill ju att pippifågeln ska synas och blommorna då förstås. Nu har det. Sådär, så vi får liksom en lila ram. Jag tänkte mig att man kanske kunde sätta dem här uppe. Så man inte förstör så mycket av. Och sen som sagt så har jag knutit en liten rosett. Som jag tänkte att jag skulle sätta här. Men då tänkte jag också att jag skulle klippa den så här. Så det tror jag att jag ska göra nu. Då får jag hoppas att. Jag tror att jag vill ha den lite kortare faktiskt. Tänkte att jag skulle sätta den där.
Och sen så är jag osäker på vad jag ska göra med bandet. Men jag funderar på att sätta det här nere. Faktiskt, för att bryta av lite. Och sen har jag de här blommorna som vi skulle använda också. Och de tänkte jag att de kunde få vara här uppe. Och sen så ska man använda de här. Och då tänkte jag blanda dem med lite artstones. Och så lägga liksom som klungor. Här, här och här, så man får liksom tre. Det var min tanke i alla fall. Jag har Dusty Concord som jag tänkte att vi kunde använda. Rosetten. Kommer du på besök? Akta nu limmet, gubben. Oj. Ja, är Lilo på besök. Vad är det här då? Ja, vad är det där då? Ja, men den där korken ska vi låta bli, hörru. Så att du får det i dig. Så, där kan du sitta bredvid. Han sitter där bredvid och tittar. Det får han göra, men jag vill inte att han ska vara precis här då när... När man håller på så att det inte blir något. Min ton på det hela. Får jag med lite grönt också. Vad säger vi om det där? Då får jag liksom blomma. För jag vet inte, jag ska nog inte ha någon mer blommor va? Då tror jag det blir för mycket. Jag ska bara se, jag vill känna efter. Nej. Jag vill gärna tänka att jag har tre liksom. Oj. Men jag tror att det där blir bra för det väger upp. En, två, så har jag en dekoration där uppe. Men jag vet inte om jag ska ha lövena. Det får vi se. Jag tänkte direkt på den här. Don't forget to fly såg jag nu. Någon sån här lite... Nu ska vi se om vi kan göra så här så ni ser lite bättre. Oj. Jag tänkte att jag skulle bara strö lite glitter här. Oj då. Tappade jag den här också. Vad bra. Jag vill inte med mig hela. Alltid bara lite. Så. Och så tänkte jag att vi ska välja vilket glitter vi ska ta. Jag tror vi ska ta det här. Det är himla fint. Så, oj. Nu ser vi om jag kan dutta lite. Så. Då händer det lite mer. Och här har vi mitt färdiga kort i den här utmaningen. Vad säger vi om det här? Jag tyckte ändå det varit ganska roligt ändå. Det här kanske jag tyckte var lite tråkigt. Men samtidigt, jag tycker ju om stänk. Så att för mig gör det inte så mycket att det blev så här. Jag tänkte att jag skulle täcka över det på något vis. Men jag tycker inte det gör så mycket. För det är liksom sån halvhjärta där och lite halt där. Och det gör inte så mycket. Jag tycker det gör liv åt kortet. Så då har jag fått med sugrören, jag har fått med banderna, bandet här, bandet där. Och dekorationerna som var i påsen och lite extra. Så, och det här tycker jag verkligen att man kan göra när man får såna här små grejer. Jag vill inte bara sätta ut dem random sådär, utan jag vill ha dem i klunsar. Det tycker jag blev väldigt bra. Tycker jag Pippifågeln var så gullig. Och så har jag liksom texten i bakgrunden och sådär. Don't forget to fly. Och som sagt, ska man ge det här då till någon som fyller år eller någonting.
då kan man bara skriva grattis här. Alltså stämpla grattis och täcka för. Och det här var första utmaningen. Nu är det dags för nästa utmaning. Och nästa utmaning är då att göra ett kort i valfri storlek. Och sen ska man använda de här kattstämplarna som vi fick. Det har jag stämplat upp med VersaFine på Bristol Smooth papper. För att jag skulle färglägga dem med... Det stod att man skulle färglägga med vattenfärger eller gärna till blendpennor och så. Och då tänkte jag att jag kan använda mina Sigs. Så de tänker jag färglägga de här med. Och det här kortet har jag tänkt ge till en vän. En nyfunnen vän som tycker om katter. Det är faktiskt Lisa. Så jag tänkte att jag ska färglägga hennes ena kissen är ju då grå. Och som sagt, jag kommer nog inte få till de här färgerna alls. Så som hennes katträ, men i alla fall något liknande en grå. Och sen hade hon en som var lite bengal som jag tänkte att jag skulle få in. Eller bara två grå kanske till och med. Jag får se hur jag gör med det. Så det går ihop också. Sen frågade jag vilken favoritfärg hon hade och det var då blå. Så jag har tagit fram lite blåa nyanser på scraps här. Det här är nog från Lanfan och det här är också från Lanfan tror jag. Det är lite från olika block. Jag har två av blocken här. All the Dots och från My Favorite Things och sådär. Så att jag har tagit lite olika. Den här också är ju supervacker. Och jag tänkte att då kanske man kan använda det här. Det här är lite grönblått liksom. Vi får se om det passar in. Men det har jag i alla fall tänkt. Sen har jag använt dice som jag hade mina gömmor. De här dicen. De här vet jag inte var de kommer ifrån. De har jag haft jättelänge. Så de har jag använt för att skära ut då ett blått kartstock. Så att jag får som en blå ram. Och sen ett vitt kartstock som jag kan jobba på. Min tanke här då är att det ska vara ganska stilrent. Alltså det är bara hjärtarna som ska vara färgglada och sådär. Det här är ju då ett grattiskort. För att hon har ju fyllt år. Så jag får se om jag skriver grattis eller grattis efterskott. Tanken här då det var att man skulle ha en valfri text. Utstansad eller stämplad. Och då tänkte jag att jag skulle stämpla då grattis i efterskott. Eller grattis. Och sen ska man dekorera dem hjärtan i olika storlekar och de ska vara i olika nyanser också. Och då tänkte jag att jag kör blått. För det är ingenting som säger att man måste köra rött. Så att jag har en del dice här. Det här är från Sisic och sen har jag de här som kommer ifrån ett set som jag inte vet heller vars jag har köpt. Där jag har såna här lite så här små hjärtan och sen så är det då runt om. Och då tänkte jag att jag kan använda de här skuggorna. Och så ibland kan jag bara använda kanske den. Och bara den. Och bara den. Och då tänkte jag att jag skulle skära ut dem i det här, de här olika mönsterpapperna. Och någon gång kanske jag kör enfärgat på skuggan. Någon gång kanske jag kör mönstrat. Det får jag se. Så det har jag tänkt göra nu. Och det tänkte jag att det filmar jag inte. För jag har så lite tid på kameran. Så att jag gör det utanför kameran. Och sen så kommer jag också förelägga dem här utanför kameran. Nu hörni, har jag börjat skära ut, dansa ut mina hjärtan. Kolla vad fina de blev. Jag tycker de blev jättegulliga. Så nu ska jag bara välja ut och se hur jag vill ha det. Och sen ska som sagt de här kaststämplarna få plats. Men jag tänkte de kan liksom få placera det lite på hjärtarna liksom. Så får vi se helt enkelt om jag får till någonting. Som sagt, alla hjärtan behöver jag inte använda. Men jag tänkte att det ska ju vara mycket hjärtan. Och det ska vara mycket kärlek liksom. Så jag tänker att man kanske kan göra som en bord med hjärtan eller sådär. Nu har jag använt mig av mina Sigs. Och jag tyckte att den här understa katten blev jättegullig. Jag har försökt färglägga dem så som den här personen som ska få det då, hennes katter. Så den och den. Nu funderar jag på hur jag ska göra. Bara. Jag tror att jag ska klippa ut dem här. För att de ska liksom få placeras på kortet. Liksom. Så det ska jag göra. Får se också om jag lägger till några rosa på magen. Och lite grann på kinderna. Så här blev mina små kissekatter. Den här blev jag faktiskt nöjd med. Supergullig. Nu ska vi ta fram mitt lilla kort. Och sen så tänkte jag mig att jag hade ju en tanke om att den här skulle liksom ligga här uppe på hjärtat. Men jag vet inte om det blir så bra. Jo, kanske. Kanske liksom. Så där kanske den kan vara. Så där. Nu valde jag att skära ut den här grattis efterskott också. Och sen har jag embossat båda texterna med
genomskinligt embossingpulver, så att det blir, eller clear embossingpulver, så att det blir lite glansig text. Och så här långt har jag kommit nu. Och jag tänker, eftersom den här ser så butter ut, så tänkte jag, då passar ju den kanske jättebra. Vi ska se, jag hade tänkt att den här skulle vara... Oj. Och sen så började jag sakta bygga upp mitt kort och limma fast alla delarna. När jag kände mig nöjd med hur jag ville ha det. Jag ber om ursäkt att min röst är lite ostadig. Jag är förkyld, så det är därför. Men jag tänkte jag spela in de här korta sekvenserna bara, där det annars blir tyst. Ni ser vad gulligt det blev när katten kunde ligga där uppe på hjärtat. Sen så tänkte jag att den här butterkatten kunde sitta bredvid grattis i efterskott, för han kanske är lite sur att han har fått ett grattis lite för sent. Det jag gjorde också var att det stressade kanterna på alla hjärtan. Och de understa limmade jag ju fast, och de översta satte jag fast med 3D-kuddar för att få lite djup på mitt kort. Om jag minns helt rätt här så är det hänglar och wing-stämplar jag använt och en stämpel från Yesink. Och runt de här stämpeltexterna så distressade jag också kanterna för att de skulle sticka ut mer från kortet. Sedan så använde jag 2 stycken färger av Distress Oxide sprayer och gjorde färgstänk så att det skulle matcha med de blåa färgerna. Och så här blev mitt färdiga kort. Nu har vi kommit till sista utmaningen, hörni, och det är att göra ett slimline-kort. Ett slimline-kort, och då ska man använda de här papperna från Reprint. Och så ska man använda allihopa, om jag fattar rätt. Och sen ska man dekorera det som passar alla hjärtans dag, så man får dekorera det som man vill. Och inuti ska man använda den här hjärtstensilen. Och tyvärr så, första gången i mitt liv faktiskt, så glömde jag bort att ta bort pasten från stencilen. Men jag har tur, för att det verkar inte ha blivit någonting i hjärtarna. Här är det lite som kommer att förstöra, men jag tror att jag klarar mig ändå rätt så bra. Den är ju bara väldigt ful, men det gör inte så mycket. Jag hatar att ha det så här i alla fall, men glömmer man bort så får man skylla sig själv. Det ringde i telefon och sådär, och jag var helt slut, så jag lämnade och glömde bort det, helt enkelt. Men den ska man använda på insidan. Och då tänkte jag bara att jag tar något ink. Lite enkelt ink, så att det blir lite hjärtmönster. Så det är det sista jag gör. Det jag har tagit fram, det är de här grejerna. För det första så tänkte jag använda den här dicen. Och då tänkte jag använda den här delen. För då tänkte jag att den ryms in på det röda. Så jag tänkte att det röda ska vara liksom bakgrundspappret. Sen så ska de här ugglarna få synas här. För det kommer att bli en sån här kant ungefär där de syns. Och sen hade jag tänkt skära ut i det här pappret den här delen. Och då har jag ju tagit fram de här söta grisarna från Mamma Elephant. Som jag tänkte passade bra på Alla Hjärtans dag. För det här ska ju vara Alla Hjärtans dag inspirerat. Så. Och då tänkte jag att jag skulle använda den och den. Och sen kanske den här Love You Pig Time i en av dem. Så, men jag tänkte att jag börjar med att skära ut delarna och så åter. Där, hörni, nu har jag skurit till mig en kortbas. Jag har fixat då de här bitarna. Och sen var min tanke att de här ugglorna ska vara här i. Så. Det kan bli lite småroligt, hoppas jag. Det är den tanken jag har. Eller så har jag möjlighet att använda den här biten nu också, om jag skär till den. Ska vi se. Och jag vet inte, det kanske blir bäst ändå. Och sen har jag den ramen där. Så ska jag naturligtvis skära av den där. Och sen har jag de här hjärtarna här. Och det kan bli bättre faktiskt, eftersom då får jag neutral bakgrund till mina motiv. Mm. Så jag tror jag kör på det faktiskt. Jag ska skära till den här då. Och jag är faktiskt jätteglad över att jag valde den här metoden istället, för att jag tyckte att det blev väldigt bra när jag fick neutralt bakom mina motiv. Som ni ser här också, så tejpar jag fast det här hjärtpappret, de här bitarna, med tejp, och sedan så tar jag foam tejp på baksidan. Och det är ju för att jag vill att det ska vara lite mer djup på kortet. Jag distressade också kanterna med distressfärg. Och i det här fallet då så använde jag Black Soot.
Och sedan så limmar jag fast mitt kort helt enkelt. Jag älskade ju det här ugglepappret, så att när jag gjorde på det här sättet så framhävdes det mer än vad det hade gjort om jag gjorde som jag hade tänkt från början. Och det är det som är så roligt med en utmaning. Man får verkligen tänka med huvudet så att man får det att fungera så bra som möjligt helt enkelt. Och jag älskar utmaningar, så det är jättekul tycker jag. Jag fäste i alla fall min foam-del där och sedan så valde jag att sätta wobblers bakom mina grisar. För att jag tänker att det är lite roligt, för då sticker de ut ännu mer från kortet och sen så kan man också röra vid dem. Och det här kortet valde jag att ge till mina föräldrar som en Alla hjärtans dag present. De stödjer ju mig i allt och finns för mig hela tiden, speciellt nu när jag har blivit sjuk. Så jag är jättetacksam för dem. Jag har ju de här. Här. Inte den, här. I love you pig time. Och jag tror att vi ska ha den faktiskt. I love you pig time. Och om vi ska ha. Jag tror att jag bara kan ta en liten. Och det blev så att jag använde den här texten från stämpelsättet. Där det står I love you pig time. Jag tänkte att det skulle passa bra här. Och sedan så la jag lite gloss accent på vissa av detaljerna. Sedan så gick jag på med stencilen i mitten av kortet och jag väljer att använda Saltwater Taffy här för att bara få en liten färg. Och jag ber om ursäkt att det blev något fel där i videon. Jag tror att det är när jag sparar, för min dator är lite gammal, så att jag tror det är det beror på. Men här har vi mitt färdiga kort, mitt griskort helt enkelt, som jag gav till mina föräldrar. Jag tyckte det här blev supergulligt faktiskt, om jag får säga det själv. Sen har vi nummer 2, eller egentligen nummer 1 som jag började med. Och sedan så har vi kattkortet. Och jag vet att Lisa blev jätteglad för det här och det gjorde mig superglad. Det är jätteroligt att ge bort till någon som uppskattar det man har gjort. Så det var mina färdiga projekt för idag. Hoppas att du kikar in på nästa video och nästa utmaningsvideo som kommer här framöver. Jag får bara önska dig en fortsatt fin dag och du får jättegärna stanna kvar och prenumerera på min kanal om du tycker om det jag gör. Ha det bra så länge. Hejdå!